sågs vi i butiken. Du hade Wrangler jeans, blus och blommig hatt. Du undrade om vi kunde ses på fiket. Du sa du var läkare och jobba alltid natt. Men nej där, tack så mycket för presenten. Det kliar som fan. Du sa att du var bästa medicinen. Det är en sanning med modifikation. För gåvanden är som att få tekiner. Så skicka recept med specifikation. Men nej,